det var ett tag sedan jag vloggade. Så jag tänkte göra en som bara helt... Ja, typ... Normal. Nej, men jag ska visa några produkter som jag använder. Eller ja, produkter. Det är typ... Ja, ni får se. Jag använder den här hårsprayen. Från Oriflame. Så... Hair X Styling Super Style Hairspray. Där, och det är nummer, ja, i Hold så är det 3. Sån. Sen blå där. Jag tycker i alla fall den är jättebra. Så den använder jag, men jag brukar använda andra också. Typ, ibland. Men de är inte här. Sen har jag denna. Värmeskyddsspray eller sån. Den är upp till 220 grader Celsius. Så den är jättebra. Och det är då Schwarzkopf. Så samla ut. Ja. Denna är 200 milliliter. Okay. Så ser den bara ut så. Så sprayar man. Jag tycker den är jättebra. Ja. Vanlig sån typ balsamflaska. Och så här i har jag då balsamvatten. Så det är som mitt balsamspray. Jag har detta. Ja. Body lotion. För normal torr hud innehåller silke och E-vitamin. Från LDB. Ja. Den luktar ganska gott. Så. Inte mycket mer att säga med den. Men den är bra. Sen har jag denna. Från The Body Shop. Det är Coconut Beautifying Oil. Eller något. Så jag såg nu ut. Vad står det? Detta är 100 milliliter. Och så är det bara sån. Så ja. Men och denna gillar jag verkligen. Och denna är till för både kropp, ansikte och hår. Så jag använder den. Men jag använder den mest till håret. Och någon gång har jag haft till typ händerna och ansiktet. Men jag har inte liksom tagit på hela kroppen. För i med, ja, man ska ju inte ha jättemycket, men ja, jag vill ju inte liksom ta slut på den första jag gör, liksom. För den kostar ändå 155 spänn, tror jag var. Men det är inte jättemycket, men ja. Så nu har jag även detta body lotion från Oriflame. Det är Swedish Care Salting Cleansing Milk. 200 ml är det här. Den är typ bara helt vit. Så det snurrar man upp den så. Alltså jag är typ förkyld så jag kan inte dofta så direkt. Men kanske vaniljmilk tydligen. Men ja. Ja, och så står det lite av. Men ja, det är inte så viktigt. Men den är också bra. Sen har jag en typ prov. Body lotion prov från Dove. Jag älskar verkligen denna. Det är bara helt vanlig sån. Men jag tycker den är jättebra. Och det är då Pore and Sensitive Body Lotion. Deep Care Complex. Så ser den ut. Och i och med det är bara en prov så är den bara liten. Och den rymmer 50 milliliter. Så ja. Och sen så den sista grejen. Det är min... ja. Alltså jag tappar orden. Dio. Spray Dio. Garnier Mineral. Ultra Dry Ultimate
protection. Och den håller i 48 timmar, vilket är jättebra. Och ja, 48 timmar nonstop. Och den är naturlig absorbent mineral. Skin Brightness antiperspirant. Och det är inget alkohol i den här, står det. Men så den ser det ut så här. Och sen så är det sån. Så för att kunna spraya så måste man göra så. Sen så trycker man på den och sprayar. Ja. Yeah. Jag tycker den här luftar jättegott. Faktiskt. Och den här är jättebra. Den rymmer 150 ml. Jag köpte den här på Ica, tror jag det var. Och då kostade den typ 33-35 kronor. Ja, någonting sånt. Jag vet inte. Kanske till och med 39. Jag har ingen aning. Men det är värt det priset, för den är extremt bra. Ja, detta var då lite av mina produkter. Jag har inte mer att säga nu. Och har ingen aning när nästa video kommer upp. Men ja, ni får ha det så bra. Så hörs vi när vi hörs. Annars är det ju bara till att läsa bloggen. Fast att den inte är jätteintressant.